Och det är ingen omöjlighet att göra det. Fredrik Åberg som var gästspelare, han bor i Malmö, han körde C-final, han körde D-final då. Och tog sig fram till A-final där han fick punka. Och här kommer The Black Mask himself med kameran, så det här resulterar väl då möjligen ett videoklipp. Bara för att du snackar massa skit här så blir det ingen videoklipp. Nej, okej, okay, det är bra. Han låg ju trea i A-finalen och fick punka. Ja. Så det går. Det var soppatorsk faktiskt. Soppatorsk var det han fick, ja. Jag var hundra hela snabban honom i söndags. Vad vill du ha sagt med det? Att han är snabbare än du får soppatorsk. Det finns lite regler. Ja, självklart. Med Lars då, man sa. Ja, det är ju Wiesel då, men jag tror att åldern kommer att ta ut sin rätt för honom. Alltså är jag 20 år yngre så borde jag vara 2 sekunder snabbare. Har du några mer ursäkter innan så här? Ja, det kan ju vara fel på motorn, jag kan ju köra punka. Fel däckstryck. Ja, däckstrycket är också bra. Alla andra kan göra fel utom jag. Det är ju också en vanlig förekommande förklaring bland resenärer. Ett annat har snappat upp under alla år. Vad ska göra på racerbanan? Ja, men alltså de här betonggrejerna ska man inte flytta på. Nej. Och det har du gjort rätt rejält, kan jag säga. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Typ en halv meter eller sånt där. Ja. Nej, de kom innanför det så jag tänkte jag går ut bara. Jag såg inte hur långt det var. Nej. Sen försökte man köra schysst då, men jag är väl för snäll i det här, känns det som. De två som låg och buffades framför det, jag förstod att någonting skulle hända. Så att jag ville inte knuffa, så tog jag mig förbi den då på sista varvet. Men han körde på mig rejält uppe där. Reseförarna, är det överreklamerade? Ja, hur känns det här då? Det kommer mer smak i lagstart. En halvfet 43-åring kommer från Dalarna och kört här en gång tidigare. Och här är så här, en knapp sekund efter de snabbaste. Det tyder på att de har att jobba på, tycker jag. Men gav det mer smak i lagstart? Ja, självklart. Mer smak. Mer smak. Ja, ja, men så är det. Du är taggad nu för att gå vidare. Ja, alltså, jag är mer taggad än någonsin och jag tränar och nya motorer i kartarna. Och, men serien är ju tuffare än någonsin och jag tackar mina sponsorer för att jag fick plats. Amatör kan slåss mot dem som kallar i motorsportstjärnorna. Det är ju, så är det ju. Alltid, jag har aldrig förstått storheten man sitter och köra bil. Det kan väl vem fan som helst göra. Det är ju jag bevisat idag, tycker jag.